Hallå, tack för fredagstjänsten igen. Här är Sofie och jag vill hjälpa dig till roligare dans. Idag tänkte jag förklara skillnaden mellan Charleston 20s, det twisty-steget, och Lindy Charleston. Som ja, danser inspirerar ju varandra, och Lindy Hop som växte fram efter Charleston inspirerades ju av Charleston och tog med det här steget in. Och de har en liten, eller de, Lindy, folket har en liten extra grej på sitt steg. Och om ni såg vad jag gjorde i slutet på förra vad heter det, koreografin som jag delade förra fredagen, så gjorde jag en liten avslutning där med en slide som jag tänkte visa det. Och den har med Lindy Charleston steget att göra. För jag tycker det är roligt när olika danser inspirerar varandra och fortsätter inspirera varandra. Så, det tänkte jag göra idag. Så jag höjer musiken lite och sen så visar jag de här två olika varianterna som ju är samma början. Ni kommer att se det. Jag höjer musiken lite här. Så nu dansar jag Charleston med 20s-känsla då. Om jag skulle göra det här till en lindyhoppsteg, så skulle jag göra så här istället. Jag räknar fortfarande till 8. Så man kan låta de här två olika danserna inspirera varandra. Sliden som jag tycker är rolig att avsluta med. Kan man göra sådär. Och, så det jag gör, det är helt enkelt att jag använder mitt ena ben till att dra mig bakåt. Sen drar jag den andra foten, nu använder jag hälen lite mer. Drar jag den på golvet för att få liksom en liten extra effekt. Så om jag gör det i Lindy Charleston-steget, så finns det med där. Och gör jag det i 20-tals Charleston, så kan jag få med sådär till exempel. För att få ett snyggt avslut. Så dansa lite med mig, så får vi se om ni kan få till det där snygga avslutet också. Ska jag sätta på musiken här bredvid. Så, dansa med mig. Gå igenom lindehoppsteget lite mer en annan gång. Idag vill jag fokusera på den här sliden istället. Så om jag tar mitt främre ben och så drar jag det andra benet efter mig. Främre bak. Jag gör det en gång. Charleston handlar ju allt om att få till de här liksom effekterna som gör att det blir lite extra. Ni var väl med när jag pratade om att man korsar benen i en extra effekt. Istället för att ha benen bredvid varandra, så det blir någonting annat. Men det är att jag sätter dem framför mig så här. Det blir något annat. Och det här att jag kan vrida båda fötterna samtidigt. Det också, det blir liksom ser lite extra intressant ut. All right, har ni några frågor är det bara att höra av er. Annars så ses vi snart igen. Hej då!